han komma hem också. Har ni biblarna med er? Det är så här att man är i en kyrka så brukar man läsa Bibeln. Det är bara tips alltså. Men jag har delar av det på PowerPoint, bibelställena. Inte skrivit ut allt därför att det är lite väl mycket text då. Men jag ska läsa ett par intressanta sammanhang här. Börja med femte Mosebok. Dagens tema, välj livet. I femte Mosebok 28 kapitel från vers 1-14 så finns det en uppräkning av en antal specificerade välsignelser som berörde den tidens folk så att säga, som det, vad som var välsignat för dem. Men det är ganska fascinerande att gå igenom lite grann tanken som finns bakom de här välsignelserna. Om vi läser från vers 1 och framåt, 5 Mosebok 28, vers 1 och framåt, så står det så här: om du lyssnar till Herrens, din Guds röst, genom att noggrant följa alla hans bud som jag idag ger dig, alltså Mose som säger det till sitt folk, så ska Herren din Gud, det här är ett löfte, då står det inte att då kommer du eventuellt, om du har tur, så kanske det händer något. Så ska Herren din Gud upphöja dig över alla folk på jorden, och alla dessa välsignelser ska komma över dig och nå fram till dig. När du lyssnar till Herrens, din Guds röst. Här, de här grundtextorden är väldigt intressanta. Här talas det om att de här välsignelserna ska komma över dig. Alltså Gud kommer att lägga någonting över ditt liv som innebär en välsignelse och nå fram till dig. Talar om i grundtexten om ett rörligt mål. Det talas egentligen om att en pilbågsskytt som följer ett rörligt mål och träffar. Så det innebär ju, om man sätter det i kontexten, att där du är på livets resa och du liksom hör Herren din Guds röst, så kommer hans välsignelse att vila över dig, och där du går kommer välsignelsen att nå fram till dig var du är. Jag tycker det är trösterikt, och det påminner mig om min mammas vittnesbörd här om huset, eller hur? Alltså mitt i alla våra bekymmer och funderingar, allt det här, så ändå så bryter välsignelsen igenom och når fram precis där de behövs, därför att Gud har lovat det. Och så kommer en uppräkning där det står så: välsignad ska du vara i en massa olika situationer. Jag ska inte läsa texten egentligen, utan jag gör en förkortning här. Står det: välsignad ska du vara i staden där du är hemma, där du bor. Ska du vara välsignad? Du ska vara välsignad när du går ut. Det är rätt intressant. Du är välsignad hemma, du är välsignad när du går ut. Fruktbarheten ska vara välsignad. Det var viktigt på den tiden. Idag skyddar vi oss mer, men det var väldigt viktigt på den tiden. Så det var ju en välsignelse att få barn. Din gröda, det man odlade, var ju livsnödvändigt. Idag går vi till Coop. Man kan fundera mycket på det. Men grödan skulle också vara välsignad. Alltså det de arbetade med skulle vara välsignad. Din boskap skulle vara välsignad. Det är väl fantastiskt. Nu har vi inte så mycket boskap kvar snart i Sverige, men det talas ju om livsvillkoren. Ja, Gud välsignar dig, ska jag säga. Ja, absolut. Alltså, det behövs svensk mat, säger jag. Men alltså, det talas om de livsvillkor som de fanns i. Den kontexten de levde i, där skulle välsignelsen nå fram och välsigna dem, så att de blev mer välsignade än alla andra. Fascinerande text alltså. Din korg, kanske det handlar om frukt, jag vet inte, men din korg och ditt bakande skulle också vara välsignat. Alltså det finns en del som fortfarande har välsignat med sitt bakande, kan man säga. Det är fantastiska vilka bullar det finns. Men det talas alltså om att Gud så låter någonting vila över oss som är en välsignelse och som når fram genom vår livsresa, genom de problem vi möter, genom de omständigheter, de svårigheter, de tvivel vi möter.
Det som jag tycker är så skönt med Gud, och lyssna, det här tycker jag är jättefascinerande. Förutsättningen för sann tro, vet du vad det är? Det är att du vågar tvivla. Fundera på det. Förutsättningen för sann tro är att du vågar tvivla och möta problemen, se dem som de är, och sen så får du se Guds ingripande, hur välsignelserna ändå når fram. Då säger du, wow, det funkade. Det tycker jag är underbart. Det är så prestationslöst med Gud. Och så avslutas den här passagen med att när du kommer in och när du går ut, så ska du vara i hans välsignelse. Sen kommer en uppräkning om problemen, alltså när dina fiender reser sig upp mot dig. Så säger du, på en väg ska de dra ut mot dig, men på 7 vägar ska de fly från dig. Det är väldiga löften. Och så i liksom, det här tycker jag är intressant också. Herren ska befalla sin välsignelse. Han talar till välsignelsen. Han ska befalla sin välsignelse att vara med dig i dina förråd, i allt vad du gör, allt vad du rör vid, så ska han befalla. Det är inte så att det är bara inaktivt agerande för Gud, utan när Gud ser dig, och så kommer vi snart till lite grann de här villkoren som han sa då, så när han ser dig där, så ska han befalla sina välsignelser. Allt vad du rör vid, när du är hemma, vad du jobbar med, vad dina barn, allt vad du håller på med, ska han befalla sin välsignelse att finnas där. Vem vill inte ha det? Det är Guds tanke att vi ska få uppleva detta flödet av hans välsignelse. Herren ska öppna för dig sitt rika förrådshus, nämligen himlen. Han ska öppna himlen, och från himlen ska han låta det strömma ner någonting över just dig. Är det inte det vi läser i välsignelsen? Det är kopplat till det här. Herren ska öppna sitt rika förrådshus, nämligen himlen, och ska låta det strömma ner välsignelse över dig. När vi håller fast vid Gud, om du hör Herrens Gud, om du hör hans röst med liksom villkor, när vi håller fast vid Gud, vi känner till berättelsen med Jakob, när han möter Herrens ängel, och så blir det liksom en kamp där. Och så står det att Jakob, han liksom klängde fast vid ängeln, och så sa han, jag släpper dig inte med mindre att du välsignar mig. Alltså han var uttalat, han höll envist fast vid Gud. Vad som händer, vad är det som kommer att hända över det här, så kommer jag inte gå ut härifrån utan att jag blir välsignad. En liksom ganska stark tro där, en övertygelse om att någonting kommer bli gott av det här i alla fall. Herren har ju ett annat ord här i andra krönikboken 16:9 som är fantastiskt, där det står att han liksom, Herrens ögon överfar hela jorden. Han liksom spanar, han söker, han letar, var finns han? Var finns hon? Som vad då? Jo, den som ger sig hän i sitt hjärta till Gud. Gud, du är allt för mig. När han hittar någon sådan, så står det att han med sin kraft ska hjälpa just det. Det är intressant. Så att den som ger sig hem i sitt hjärta, Gud, du betyder allt för mig, den missar han inte. Det som är fascinerande i Moseboken, det som vi håller på med här, är att det finns ungefär 14 verser med välsignelse och här. Och sen så följer det då 4 gånger fler varningar. Jag undrar varför. Men vad är det med oss människor? Liksom... ungefär 4 gånger fler varningar. Vad som händer när vi inte vill ha med Gud idag. När vi inte vill följa Gud. När vi inte liksom vill ta Gud på allvar. Vi vill ha lite lagom. Så här, det är ganska svenskt. Lagom är svenskt. Alltså, vi är lagom i allt. Alltså. Utan att vi går på fotboll. Så att det är som eller ishockey. Så här. Men annars är vi lagom. Och så när det gäller tron i Sverige. Då, så trons uttryck som du och jag har. Liksom, vi tror på Gud. Så är det bra när det är lagom. Känner ni igen det? Liksom, det får inte vara för mycket. Va? Liksom, det är också gärna privat. Det ska inte vara så offentligt. Och nu möter vi kulturer
som kommer från andra länder där vår tron är ett naturligt uttryck i hela vardagen. Vilket är ganska intressant kulturkrock som vi har. Men här är någonting, att när Gud söker ju den som är hängiven honom, för att han missar inte det. Och då liksom kan han bistå den med sin kraft. Vi gillar lagom. Men frågan är om Gud gillar lagom. När han skapade universum så var det inte lagom. Det var ganska extremt. Eller hur? Det var ju inte liksom att det blev liksom en liten lagom rymd runt oss människor precis. Utan det är ganska gigantiskt extremt. Och det är oerhört avancerat rymden. Den alltså, och när du studerar en atom som vi trodde att vi hade grepp om för ett antal år sedan, då vi trodde att vi förstod oss på atomen, så har det visat sig att vi förstår egentligen ingenting. Vi har upptäckt dimensioner som vi inte trodde var möjliga i en atom. Till och med den minsta beståndsdelen är så avancerad så att alltså, vi människor fortfarande inte kommit ner i hur den egentligen fungerar. Gud nöjde sig inte liksom med lagom, utan det skulle liksom vara lite avancerat, lite liksom ytterlighet här va. När han skapade människans celler, vet, en cell är så avancerad så att om du tar DNA-informationen som finns i en enda hudcell, eller nagelcell eller hårcell, och så skriver du ner den på A4-papper och så kan du stapla dem här från till månen. Så avancerad är informationen som finns i en enda cell som faller av ändå när du dammar av, du vet, de faller av. Så mycket finns det i varenda en liten cell som finns i din kropp. Gud, han nöjde sig inte med lagom. Han tyckte det kunde vara lite häftigare. För att inte tala om ditt och mitt hjärta. Hur komplexa är vi? Vi är inte lagom. Vi är ganska extrema. Vi är märkliga. Det finns så väldigt mycket inom oss som är så avancerat och som är så komplext. Så att vi kan inte få ihop det bara. Och jag har funderat mycket på det här med slumpen som man talar om. Och jag har kommit fram till att om man ska filosofiskt definiera slumpen, så är det egentligen så här. Att slumpen är bara ett antal komplexa omständigheter av naturliga reaktioner som vi inte kan räkna ut. För att förklara det på svenska så menar jag så här. Att Gud har skapat naturlagar. Så om du tar en tärning och släpper den så här, så säger vi att det är slumpen som avgör. Men det är det inte. Utan den är helt given i sin rotation på grund av dragningskraften, och den rotationen har, så blir det olika utfall som vi inte klarar att räkna ut. Men naturlagarna som Gud har skapat styr det här likadant varenda gång. Det är bara att vi klarar inte av att se det komplexa mönstret. Det är ungefär lika bra som att förutspå vädret. Vi är jättebra, eller hur? Det är så komplext. Men det är helt naturliga lagar som Gud har skapat. Så när Gud skapar någonting och när han gör någonting, så är det ganska så inte lagom. Vad förväntar han sig av oss då? Jag tror att han gillar när vi inte är lagom. Utan när vi gör som min mamma gjorde, sätter allt på sin spett och säger, kommer någon och ringa på dörren? Det är en utmaning, Gud. Löser du det så vet jag att det är du. Jag tror Gud gillar det. Han gillar det när det inte är lagom, utan liksom lite på spetsen av saker och ting. Och läser du Bibeln så är verkligen att Gud har en fin slags mönster. Jag skulle inte kalla det nöje, men alltså Gud, man ser att Gud har ett mönster av att alltid komma i sista stund. Ni vet när Saul står där, och det står en hel armé framför honom som hotar att utplåna honom och hans folk, och så har Samuel, profeten, sagt, du gör ingenting förrän jag kommer. Kom han? Inte från Saul hade fått panik. Då kom han gående. Helt lugnt. Nu är det rätt tid. För Gud, vänta så att han ser vad vår tro är. För han är inte lagom. Han gillar att det ligger på spetsen. I 5 Mosebok 4:29 är ett underbart löfte. Om ni där söker Herren Gud, ska
du finna honom. Den satt, och den som söker Gud ärligt, och jag har tänkt på alla som säger att de är ateister och inte tror och har svårt att tro och så vidare. Jag brukar alltid säga så här, har du verkligen sökt Gud ärligt? Det är en sak att säga, Gud om du finns bla bla bla, och så inte menar det. Men om du nu är inte lagom, så sätter du på en spets och säger, okej okay, Gud, jag ger en utmaning. Jag kommer följa dig totalt om du bevisar att du finns för mig. Sådana utmaningar gillar Gud. Det är skillnad. Då är det inte liksom en övertygelse från någon människa eller någonting annat. Då måste Gud bevisa någonting. Sånt gillar han. Om du där söker Gud, ska du finna honom. Om du söker honom av hela ditt hjärta, av hela din själ. Det här citerar Jesus också i Nya Testamentet. Precis det här. Om du söker Herren av Gud, av hela ditt hjärta, av hela din själ. Det är liksom det största budet, säger han. Varför ska vi göra detta? Det här tycker jag är spännande. Här är avslutningen av Mose liv. Han gör en sammanfattning av alltihopa. Så talar han om allt som har hänt. Och så säger han ett par intressanta saker. Han säger så här, jag tar idag himmel och jord till vittne mot er att jag har förelagt dig liv och död, välsignelse och förbannelse. Och så säger han, väl då livet. För att du och dina efterkommande må leva genom att du älskar Herren din Gud och lyssnar till hans röst och håller dig till honom. Och det här ordet leva som vi tar skärskåda en vers till som är väldigt spännande. Han säger så här lite längre fram och så här. Ty detta betyder liv och lång levnad. Det är skillnad på ordet liv och leva länge. Det betyder två olika saker. Texten här. Ser ni det? Till detta betyder liv och lång levnad. Ordet liv betyder bland annat upprätthållande av liv. Jag skulle liksom ha en ny bild där, så var det med tänkt jag. Liv, det ordet liv i grundtexten betyder då ju bland annat att förbli levande. Alltså när jag lever så i det här ordet liv så betyder det att jag förblir levande. Och det talas inte bara om min kropp, alltså jag lever kroppsligt, utan jag lever som människa. Det är som en mycket större dimension. Att han upprätthåller livet i oss. Det är vad det här ordet betyder. Inte bara det, det betyder överflödande liv. Jag tyckte det var väldigt fascinerande att det betyder det. Ett överflöd av liv. Vad kan det betyda? Jag tror det kan betyda allt det här som stimulerar dig som människa att leva. Som gör det intressant att gå upp på morgonen. Som gör mening med livet. Alltså det är liksom det här, och det är underbart att leva. Det tror jag är ett överflöd av liv. Det här finns i löftet när vi söker Gud. Dessutom innehåller det här ordet att det är ett evigt liv. Gamla testamentet, fascinerande. Att man blir styrkt, får styrka i livet. Man blir upprättad både mentalt och fysiskt. Finns i det här ordet liv. Detta betyder liv och lång levnad. Att vi hör hans röst och söker honom med hela vårt hjärta och hela vår själ. Det är fantastiskt. Jesus säger om sig själv, Johannes 14:6, ni som är vana vid Bibeln vet det här, ni kan det. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig, säger han. Det här ordet, samma sak där. Liv, jag är vägen, sanningen och livet. Grundtextordet livet betyder heter Zoe, jag brukar göra för att jag gillar Zoegas kaffe, det är väldigt bra. Men det betyder fullhet av liv. Alltså när vi läser den här översättningen så kanske vi tänker, ja det är någon som lever, alltså, ja vi lever. Nej, det är så mycket mer, det är fullhet av livet. Vad är meningen med livet? Vad är det som ger dig mening att leva? Vad är det som gör att du känner dig komplett som människa? Det säger Jesus, jag är det. Jag är det som ger fullheten av livet. Fullheten av livet innebär ju att det finns inte mer att få. Allt vad livet av godo kan innehålla av kraft, av vitalitet,
av mening, inspiration. Allt detta finns i Jesus Kristus. Och Jesu ord till oss är väldigt enkla. Han sa så här: följ mig. Det är inte krångligt alltså. Han sa inte att du måste gå teologisk utbildning, akademiker. Han sa så här: följ mig. Hur följer jag honom? Jo, genom att längta efter honom av hela mitt hjärta, hela min själ. Jag vill ha dig här, jag vill veta vem du är. Jag vill se det liv du har för mig. Jag vill förstå vad livet handlar om. Jag vill liksom veta vad du har tänkt med mitt liv. Jag vill veta varför jag ska gå upp på morgonen. Jag vill veta, jag vill få tag på det. Följ mig. När vi gör det, då vandrar vi på vägen som Jesus sa i han själv, till sanningen som sätter oss fria. Jag ska inte predika över det, jag kan predika över en hel vecka. Men detta ger oss liv i överflöd på varje område i våra liv som vi finner hans väg på. Och det här är ju väldigt intressant, att vi har ju områden som vi tror på Gud liksom. I våra liv så finns det områden där vi litar på Gud, där vi har upptäckt att Gud är. Så finns det områden i våra liv där vi liksom är väldigt oss själva och sätter tilliten till oss själva, sätter tilliten till vad jag kan tänka ut själv och liksom förstå. Och så finns det områden där vi liksom har förstått och mött Gud, och vi har gått igenom tvivlet, vi har mött liksom alla de här som har sagt wow, Gud löste det. Då får man tro. Och så nästa gång man möter samma situation så drar man liksom inte igång samma visa, utan man liksom okej, Gud, han kommer att lösa det. Det är vägen. Och det ger oss överflöden av liv på de områdena. Jesu ord är enkla. Följ mig. Välj livet. Välj Jesus i allt i ditt liv. Det är enkelt och det fungerar. Och ändå är det så att djupet i det är så djupt så det finns ingen ocean som kan gräva så djupt. Men det är enkelt. Det blir aldrig krångligt. Det tycker jag är fascinerande. Uppmaningen idag är enkel. Satsa allt på Jesus och utmana honom. Om du finns så vill jag veta det. Men då får det konsekvenser. Det är inte så att jag vill veta det bara för att liksom, ja, det är kul att du finns. Då får det konsekvenser. Sådana utmaningar gillar jag. Låt oss be tillsammans.